Är det dags att köpa LED-ramp till Volvon? Då ska jag berätta om våra 3 olika alternativ du kan välja mellan. Gemensamt för alla 3 är att de levereras med anpassade fästen och kablage för just din Volvo. Men om vi börjar med att titta på vår standardramp så levererar den då 8100 lumen och är på 100 watt. Den har 20 stycken LEDs i mitten här för lång ljusbild och 16 stycken i utkant här för bred ljusbild. En bra ramp till ett bra pris helt enkelt. Går vi vidare så har vi då våran slimramp och förutom att i mitt tycke är den lite snyggare så är den även betydligt mer kraftfullare. Den här levererar 9500 lumen och är på 165 watt. Och den har 11 stycken starka LEDs och dessutom så är den väldigt snygg när den väl är monterad på bilen. Och går vi vidare och kollar på våran powerramp så är den utrustad med 36 stycken starka och högkvalitativa Osram LEDs. Den har en rad med LEDs i överkant och en rad i underkant och dessutom i mitten då ett positionsljus som man kan välja om man vill ha vitt eller i orange. Och den här levererar 19 000 lumen på 108 watt. Och gemensamt för allihop då det är att de har en kombinerad ljusbild för både brett och långt ljus. Samt att de har en stenskottsäker polykarbonatlins som ökar livslängden. Och du köper såklart ramperna på vparts.se. Tack för att titta. Ha en bra dag.